Det här är Public Record Office som ligger strax utanför London. Här förvaras papper, handlingar, dokument som har att göra även med de svensk-engelska förbindelserna under andra världskriget. Här samlas många forskare för att se hur det egentligen var. Och detta är ju oerhört intressant med tanke på historien under vår egen tid. I en serie dokument som sänds mellan Stockholm och London berättas den fantastiska historien om hur den italienska flottan var till salu mitt under andra världskriget. Säljare, en amiral och ett antal höga officerare konspirerande mot sin diktator Mussolini och hans mästare Adolf Hitler. Köpare, regeringen i London med Winston Churchill i spetsen. Mellanhand mellan de båda då krigförande parterna, den mystiske Mr. Carlsson i Stockholm. Sommaren 1940 hade varit bekymmersam för britterna. Segerrika tågade tyska trupper genom Europa. Paris hade fallit. Italien, som hade en stark medelhavsflotta, hade i juni förklarat krig mot Storbritannien och Frankrike. Några månader senare, i november 1940, slog engelsmännen ut stora delar av den italienska flottan, något som också skett tidigare med den franska. I Rom cirkulerade rykten om att tyskarna ansåg sina italienska vapenbröder inkompetenta att föra krig och att de hade planer på att ockupera Italien och ta kommandot över vad som var kvar av Mussolinis flotta. I det läget dök den svenska affärsmannen Walter upp på den storpolitiska arenan. En novemberdag 1940 fick pressattachén vid engelska legationen i Stockholm telefon från grevinnan Amelie Posse. Hon hade en fråga. Är du intresserad att köpa italienska flottan? Jo, sa jag, jag tror det, men jag måste fråga min vän Henry Denham som är marinattaché och se om det tas på allvar. Så hon berättade hela historien om Walter. Hur Walter hade räddat henne i Tjeckoslovakien och så att hon kom hem med hans hjälp. Och de blev genom denna resa mycket, mycket goda vänner. Så att när Amelie Posse ringde upp mig och jag talade med henne. Jag måste säga att jag var ganska förvånad, men man lärde sig att inte bli förvånad över någonting under kriget. Allt möjligt hände då. Peter Tennant, who has always been a good friend of mine, a best friend in the legation by a long way, and he suddenly came along with Walter and said, I've got someone here who has a friend who's acting as a medium for the Spanish, for the Italian Navy, where there is great great desire to get away from the Germans. And who is he? I said. And of course, naturally, he couldn't reveal who he was, but he explained it in some evasive way. And then Peter Tennant more or less handed him over to me. And
as he was involved with Italy, there seemed a good reason to think there might be some truth and reality in what he was wishing to do. And he said that the Italian agent who brought him this news was in Stockholm, which was going back. And what was the news, in fact? Very vague news at that time. And it became more elaborate later. But he came to see me a number of times. I think about 15, at which Peter was not present. Peter Tennant was present about 3 times, I think. But this man was always evasive. He had nothing to bite on. And who was this agent, I used to ask. Den okände svensken på brittiska legationen i Stockholm var Helge Walter, en affärsman som redan tidigare, hösten 1939, erbjudit svenska staten italienska krigsfartyg. Walters kontakt med italienarna kom därigenom att han hade genom Allan Vogt, som sedan blev försvarsminister, och Åkerberg fått i uppdrag att se om inte han kunde köpa italienska enheter åt svenska flottan. Och det gjordes bakom Skölds rygg, därför att de här socialdemokraterna hade ingen förtroende för Sköld. Då den nye försvarsministern Per Edvin Sköld istället via en statlig marinkommission köpte 4 jagare från Italien, hävdade Walter att svenska staten lurat honom på provisioner och han hade öppnat process. Det blev en stor affär också i pressen. Missnöjet bottnar väl ändå i det enkla faktum att jag vägrat föreslå att staten utbetalar provisioner som jag icke anser berättigade, skrev Sköld, tidigare handelsminister. Och det var då han var handelsminister som han blev fiende till Walter. För att Walter hade hittat på Tipstjänst, som var en stor succé. Och Sköld också var mycket arg, därför att han ansåg att det här var någonting som staten borde sköta om. Och privat initiativet inte hade någonting med att göra. Här nere vid Strandvägens förlängning ut mot Djurgården, alldeles vid kanten av Djurgårdsbrunnsviken, låg den engelska legationen. Här knöts storpolitiska trådar samman. Om den nya kontakten med Walter hölls helt tätt. Den tyska legationen var inte långt borta. Marinattachén Henry Denham, här till höger på bilden, gick till sin chef, minister Victor Mallet, och berättade om svenskens fantastiska erbjudande. Under allt detta så uppmanades Mallet att ta reda på om Walter var en pålitlig herre. Mallet tyvärr frågade inte varken Henry eller mig om detta, men gick direkt till Marcus Wallenberg. Marcus visste exakt vad som skulle göras, så att bevakningen sattes igång mot Walter och en rapport avgavs till Mallet att mannen var en skurk. Så Walter hade inte mycket hopp, stackars man. Minister Mallet skrev i sin rapport att Walter hade ett mycket tvivelaktigt rykte. Jag har aldrig hört ett ord till hans fördel. Jag har heller aldrig träffat honom personligen och tänker inte göra det. Min pressattaché Tennant
och marinattachén Denham, som skött samtalen med honom, är imponerade av mannen och menar att risken är värd att tas. Den 24 november sände Henry Denham från Stockholm ett skiffertelegram till London. En grupp höga italienska marinofficerare hade meddelat att de var villiga att överlämna återstoden av Medelhavsflottan till engelsmännen. Walter kallades i telegrammet Mr. Carlson. Ganska löjligt egentligen att använda dessa tecknamn, därför att alla visste vad det rörde sig om. Men jag minns att Boeman sa det en gång till Merritt: du ska vara försiktig, kära vän, när du skickar dina skiffertelegram, att inte nämna namn. Nämn bara nummer eller någonting annat. Därför att svenskarna var ju mycket duktiga, och de decifrerade säkert våra telegram. Du hade ju också ett annat namn i den här. Jag hette Pilqvist, det var idiotiskt. Det var Emily Posse som älskade att spela spion. Mottagarna i London, Foreign Office, det brittiska utrikesdepartementet, läste under stigande häpnad om villkoren. Och London sa ja, om det finns en möjlighet att förhandla, då är vi intresserade. Det var en italienare i Stockholm då, som skulle fara tillbaka till Rom om några dagar, och han ville veta om det var ett positivt svar. Från London formulerade snabbt ett svarstelegram där man ställde garantier för italienarna. Säker transport till Portugal eller England eller annat allierat land för att undgå repressalier. Säker återresa efter kriget. Samma resor plus uppehälle för familjerna. Och en generös ekonomisk ersättning. Dessutom bifogades en prislista för varje fartyg som på det här sättet kunde komma i britternas händer. Slagskepp $300,000 per styck. Tung kryssare $60,000. Lätt kryssare $50,000. Jagare $30,000. Ubåt $25,000. Och torpedbåt $15,000. Och italienarna hade, trots den tidigare åderlåtningen, fortfarande kvar en flotta av slagskepp, kryssare, jagare och ubåtar. Och summan för varje enhet var mycket liten. Så det var inte att köpa fartyget, det var att köpa manskapet och officerarna. Det vill säga att så ett slagskepp var $300,000 och ner till en torpedbåt som var $15,000. Fartygen skulle då föras med manskapet över till England och överge över där, till Malta. Just det. Malta, Gibraltar. Och sen var det ett förslag om att hälften skulle fara till Malta och andra hälften skulle konvojeras över till Buenos Aires. Vad vi egentligen talar om, det är alltså att den italienska flottan deserterar. Just det. Svensken Walter, alias Mr. Carlson, var föremål för svenska säkerhetspolisens intresse. Tyska legationen fick en vink om honom. Walter skuggades och hans visum genom Tyskland drogs in. Över honom anades försvarsminister Per Edvin Skölds skugga. Men till slut så skickades en herre över från London som hette överste Cordeau med pengar att betala i förskott hälften av, det skulle vara så här, 200,000 pund och en kronor, jag kommer inte ihåg vad det var. I alla fall, han skulle ha hälften i förskott och sedan när han hade varit i Italien igen skulle han få resten. Det var Walter som skulle få det. Walter.
Så han fick dessa pengar och tog genast av polisen med pengarna och med en massa papper. Det var Walters provision vi talar om nu. Det var Walters provision från engelsmännen. Helge Walters affärsintressen spände från tjeckiska skådaverken till amerikanska konservöppnare. Han vann sitt provisionsmål mot svenska staten och fick 150 000 kronor. På grund av indiskretioner i samband med Italienaffärerna dömdes Walter 1943 till fängelse för spioneri som inte var riktat mot Sverige. Affären med den italienska flottan kom aldrig till utförande. I september 1943 kapitulerade Italien och den flotta som varit till salu togs nu för ingenting. Hela tiden hade den amerikanske utrikesministern hållits informerad, visar dokument i engelska UD:s arkiv. Affären började som sagt 1940. Sen om man går något längre fram i tiden så finns det i ett speciellt skiffertelegram från London. Det går då direkt till den engelske ministern Mallet som sitter i Stockholm. Han har ju att göra med hela den här affären och han beskriver affären. Det här pappret då, det här telegrammet kommer under ögonen på Winston Churchill som med sin handstil under kommenterar: "This all seems fantastic." Detta verkar helt fantastiskt. Och det var vad det var.